Okej, så innan vi kommer längre in i videon vill jag bara säga att kolla tills hela videon är slut, för jag kommer visa en riktigt cool grej i slutet. All right, nice. Det är någon liten pung där som håller på. Det är chapp. Jag känner det är chapp. Vem fuck är det då? Vem är det som skriver X till 1200 viewers? What the fuck händer? Vänta. Vem är det som... Nej! Vad? Nej! Det händer. Bam! Och donation glider in på det! Oh my god! Oliver! $2! Hela streamen kommer skratta åt mig. Största botten. Men välkommen hit kingen, välkommen hit. Riktigt kul att du diggar min stream. Men glöm inte att lägga en follow och så är det så jävla bra. Och så har vi 1000 spänn till. Vad hände? Hashtag kingeling, hashtag legge. Alltså bror, vem är den här grabben? Okej, okay, let's go. Fan, jag kommer dö alltså. Okej, så jag skulle göra en armhävning och sen en klapp bakom ryggen. Så ja, det gick ju sådär. Okej. Hoppas du ramlar. Hoppas verkligen du slog i ansiktet. Nej! Det var inte meningen! Det var inte meningen! Nej! Det var inte meningen! Alltså nej! Om jag D-rankar på det här! Alltså nej! Hallå! $100 till alltså. Vänta. Jag rankar. Nej. Alltså kolla, grejen med det här var att jag hade snackat typ en minut om att ja, men jag sparar ett skott nu, sen ska jag one-klicka någon. Så det var ju liksom det typ, ja, sjuka man ska säga. Kan du förklara det där, va? Det var planerat också, jag är helt seriös. Ja, jo. Jo, kolla streamen! Skulle du ringa morsa så ringde du mig. Jo, men vad fan har jag dött dig till mamma? Så jävla gullig den här vinkeln. Är det? Nej, en liten boll. Sådär, nu har vi kommit till slutet. Jag snackade om i början att jag skulle visa en cool grej i slutet. Och det här är ett samarbete med en app som heter Spock. Spock, eller tror du vad man säger? S-H-P-O-C-K. Jag har ingen aning. S-H-P-O-C-K. Spock. Ja. Skitsamma, den är nice. Okej, det här är ett samarbete och bla bla. Men den är faktiskt nice, alltså helt ärligt. Det är såhär, man lägger ut en grej liksom såhär. Man klickar liksom på sälj nu. Nu ska jag sälja en grej.
Ja, jag vill sälja, jag ska sälja den här kepsen. Den här lökiga kepsen. Och då ska jag sälja den tänker. Så då klickar jag på sälj nu här. Ni får göra ett konto och grejer. Det tror jag nu vet hur man gör. Så klickar ni på sälj nu här. Vi ska ta en bild här på kepsen först. Så vi håller upp den så här lite snyggt. Så här och bara ta en bild där. Den ser skitlökig ut, det blir skitnice. Har vi en bild här, bam. Nu har vi två bilder, jag tog en bild innan. Och sen skriver jag vad det är för någonting här uppe. Vad säljer du? Då skriver jag in en keps. Ser man bra på skärmen? Nej, man ser det ganska mycket. Men man måste ju se skärmen till då. Då skriver jag in där uppe vad det är för någonting. Då skriver jag in en keps. Och sen skriver jag som beskrivning en leggy keps. Hashtag... Alltså grejen, ni kan söka på hashtag leggy V2 så hittar ni mina grejer. Det är skitnice. Och sen är det kategori här, då valde jag kläder. För det är ju liksom kläder. Och sen hur mycket det ska kosta. Då valde jag 50 kronor. Och den här kepsen är ganska lökig och grejer. Så jag känner så här 50 spänn blir nice liksom. Så klickar jag på lägga upp. Det är coola med en app, men du kan se liksom vart de säljer. Ja men där borta, där säljer någon en kepa. Och bla bla. Så du måste aktivera platstjänster. Och så klickar vi på lägg upp. Och sen ladda lite. Och där är vi igång. Och sen kan man dela på Facebook och grejer. Det var det helt enkelt. Och sen kan man se så här vart man säljer liksom. Kan man kolla på bilderna. Så här, det här blev ena bilden. Och det här blir den andra, skitnice. Hitta hetast i ditt område. Du säger skinnjacka och grejer och... Men vi går in på typ så här Omega-klocka. En Omega? Hur mycket? Det är någon i Solna som säljer den här liksom. Okej, om ni klickar på hitta här nere. Ni klickar där. Sen klickar ni här uppe. Och sen kan ni liksom så här sortera liksom efter avstånd, datum, pris. Alltså så här grejer. Radio och grejer. Oj, sök enbart mitt land. För den appen finns utomlands också tydligen. Så det är nice. Och sen kan ni annars bara söka här uppe. Bara, men jag vill ha en keps. Då söker jag på keps. Okej, jag fattar. Och så kommer min keps upp där. Fan vad nice. Kolla, de andra tagit lite coolare bilder. Kolla, 100 spänn. Här har du 50 kronor. Det här är good shit liksom. Det här är good shit. Köp den här. Gå in och köp den här. Ja. Så ni kan söka på min hashtag. Hashtag... Så kommer ni hitta allting jag säljer. Nu tänkte jag ge iväg en gratis grej. Och det här liksom finns nu. Ni kan gå in och göra det här nu. Och buda liksom på den här om ni vill. Grejen är att jag tänkte liksom ge iväg en signerad musmatta från SteelSeries. Och ja, vi ska börja med att ta ett kort på den då. Vi lägger den på golvet sådär. Bam, en signerad musmatta av Samuel V2. Sen så klickar vi där. Vad säljer du? Det är en musmatta. Och så skriver vi... musmatta signerad. Och välj kategori. Vi tar elektronik. Det är väl typ det. Eller jag vet inte. Ja. Och sen tar vi pris. Då tar vi noll. Jag kommer lägga upp den så. Noll. Så. Och sen klickar vi på lägga upp. Och sen bara tänk på att det är gratis. Bra bra. Och då klickar vi på. Ja men den är gratis liksom. Sådär. Och nu kanske ni tänker såhär bara, men fan nu la du upp en gratis. Och det ni ska göra nu, det är att ni kan gå in på den här. Ni söker på min hashtag. Ja, då kan ni liksom så här gå in och lägga ett bud här. Det står så här lägg bud här. Och då kan ni klicka på liksom lägg ett bud. Då kan ni lägga ett bud på typ 1 krona. Eller 2 kronor kanske. Och sen kan ni liksom skriva en kommentar också. Och jag vill att ni skriver en kommentar om varför just ni typ skulle vilja ha den här. Så då kommer jag liksom låta ut en vinnare om ska säga på den här musmattan. Så det blir skitnice. Capsen kan man också buda på. Och grejer. Det är liksom, ja... Det är skitnice, det är tumme upp. Jag tänkte även ge iväg en signerad tröja. Men den kommer inte visa. Den kommer finnas där när ni ser den här videon. Så gå in och sök på hashtag V2. Så kommer finnas en signerad tröja där också. Och glöm inte att den här videon är ett samarbete med den här appen. Alltså det här är sponsrat liksom. Ni kan jättegärna ladda ner appen. Jag kommer lämna länk i beskrivningen. Så in och checka där. Ja men gott folk, valt för den här videon. Hoppas ni diggar den på något vän. Så glöm inte att lämna fet tumme upp. Jag langar bickan till hela folket. Glöm inte det. Ni får så jävla bra. Subscribe om ni är nya liksom. Så hörs och syns i nästa video. Ha det bra. Hej.